Hello! I'm back. Nu är det 1 augusti. Senaste jag vloggade var i april när vi var i Hawaii. På Hawaii, i Hawaii. Och nu är sommaren över typ. Nej, jag skojar. Men alltså, det är så sjukt att det är augusti nu. Det har varit en hektisk sommar som har gått så jäkla snabbt. För när jag kom tillbaka från Hawaii så började jag mitt internship. Så jag har haft skolan, svåraste terminen hittills, kanske för att det var sista. Men jag internship som jag var 2 dagar i veckan, hjälpt familjen, sökt jobb samtidigt och försökt ha ett liv. Så det har varit full fart hela tiden. Men jag har ändå gjort lite kul, typ firat midsommar här i New York. Firade 4th of July i The Hamptons. Vi var typ 12 stycken som hyrde ett hus, så det var kul att se om. Men ja. Och nu då är det 1 augusti och jag är officiellt klar med skolan. Vi ska fira det på fredag, men jag har ingenting kvar i skolan att göra. Så jag har tagit graduation i princip. Jag har ingenting kvar i skolan, jag kommer aldrig med plugga upp college. Om jag inte gör masters då, men ja. Något annat kul som händer idag är att mina föräldrar kommer, alltså de kommer om typ så 2-3 timmar. De ska bo här i huset med mig, ska de vara här i 2 veckor, så det är kul. Det är kul, det är kul, det är kul! Så ja, jag tänkte jag börja en liten vlogg nu, så får vi se hur mycket jag filmar, men de ska vara här i 2 veckor. Sen åker jag med dem till Sverige och är där i 2 veckor. Och sen förhoppningsvis kommer jag tillbaka till New York och jobba här ett år om man får OPT bekräftat och om man hittar ett jobb. Så ja. Men häng med! Kolla vilka som har kommit nu! Hello! Nu lagar vi mat. Kyckling. Med ris och grönsaker och salsik. Tjena, hallå, hej! Hej, vloggen! Nu är man återförenad med kingen och hennes familj! Familjen är tillsammans! Efter 2 år! Ja, verkligen. Så vi känner det när man har fast över telefonen liksom. Så nu har vi precis tagit den här kräm-rämen och nu är vi på Roosevelt Island. Det är så standard för oss. Så här, och nu är vi på. Ja. Så ja, vi ska bara gå runt här och chilla lite. Njuta av vädret. Njuta av vädret. Sen ska vi downtown. Eller? Ja. Nej. Ja. Vi ska skola först. Ja, Grand Central ja. Först. Jag har aldrig varit Grand Central. Oj. Oj, jag vet. Jag kommer inte ihåg om jag visade mina föräldrar eller inte förra gången var. Så dit och sen downtown och sen ska vi äta ett tapas ikväll. Gott. I Chinatown. Maja hade inget att säga, så jag filmade. Ska vi till en färgglad gata? Ja, då ska vi till och med den. Vi har ut vid skolan och Bryant Park tagit en öl. Det här ska till och med den kändaste gatan. Wow. Wow. Skål allihopa! Skål allihopa! Speech! Speech! Jag måste säga. Jag var lite nervös om att alla skulle träffas. För man vet ju aldrig liksom. Och jag vet ju att jag funkar med dig. Hello? Jag har ju pratat med er på FaceTime. Och Maja har pratat med dig på FaceTime. Men det är lite så kul när man är på Subway eller sitter som vi gjorde innan. Och bara ser hur alla kan umgås. Och det gör mig jätteglad. Verkligen. Vi håller med och vi är väldigt glada att ni två har följt varandra. För att det ger också en trygghet hemifrån också. Ja. Verkligen. Så. Skål på er. Skål på oss alla. Oj. Hej! Hallå! Nu är klockan snart 12 och vi har sjungit karaoke.
Säng. Sluta. Idag har jag flyttat till sluta. Sverige. Sluta! Det är sista gången vi får sova tillsammans. Ja. Vi har ätit middag på Pillpill. Okay. Och för att ena närning har jobbat på där. Så vi fick faktiskt så VIP-rum. Så vi satt för oss själva och så fick vi... New York ibland alltså. Så fick vi in en flaska rosé. Och dela på oss, fick vi in en efterrätt. Åh, det var så fint! Bara för att Hanna är så jävla söt, alltså jag älskar henne mer än allt. Så söt, ja. Och nu, efter det så gick vi till karaoke. Och vi hade jättekul. Det hade vi. Och nu är vi på väg hem. Oj, oj, oj. Tuff dag idag alltså. Men, klockan är liksom så 2 nu och... jag skulle fixa ungen till skolan i morse. Så jag började vid 6 och jag gick och la mig typ vid 1. Det var jobbigt att vakna. Så var det typ fortfarande full när jag vaknade. Så kom jag upp och så skulle liksom inte ens ungen till skolan. Så satt jag där på soffan i 2 timmar och försökte att inte somna. Och sen så gick jag ner och la mig igen. Sofia sov fortfarande. Och mina föräldrar också typ. Sen så typ 11 så satt vi bara och snackade lite, sen så stack Sofia hem och vi gick till banken och så handlade vi. Och nu har jag lagat lurre, så nu åt vi precis lunch och nu så ska vi bara chilla lite, en siesta. Sen ska vi vandra lite i parken och sen ikväll laga middag igen och sen ska jag iväg och fira Freja. Eller vi ska bara typ så ta ett glas eller något. Hon och några andra. Måste dock säga att det var skitkul igår. Alltså verkligen askul. Hela dagen var helt perfekt. Och det var så kul att vara med Sofias familj också. Sen sjöng vi karaoke och allt och det är ju så himla kul. Men ja, nu ska jag chilla. Vi hörs. Nu är vi ute och går, vandrar. Härlig, nu har jag verkligen glömt att vlogga, men jag duschade när vi kom hem från Central Park. Sen så spelade vi lite Yahtzee. Sen har vi lagat en middag och nu är jag redo. Åka till Beer Garden, träffa gänget. Och ja, nu kör vi. Since this night,
too much wine, that's a party. I could play tippy-tippy-tay, like a game tell-a-tell-a. Sverige. Vi kollade på matchen i morse. Den började klockan 5. Så man är lite död. Men de vann ju i alla fall. Jag tror senast jag filmar var i fredags under graduation. Så vi var i parken där och hade jättemysigt. Spelade golf. Nej, spelade kubb. Vi spelade kubb, åt mat, pratade, chillade, drack. Ja, jättemysigt. Och sen efter det så gick vi hem, chillade lite. Sen gick jag och mina föräldrar till en bar och träffade Sofia och hennes familj innan. Och sen så mötte vi alla på en restaurang. Och alltså älskade den här restaurangen. Först så fick man jättemycket för pengarna. För att man satt där i typ nästan 3 timmar kanske. Och de bara tog in massa mat hela tiden. Både förrätt och huvudrätt och efterrätt. Och sen fick man unlimited dricka. Så man blev ju lagom full så att säga. Och det var bara så god stämning. Där alla typ så livemusik. Och så stod typ folk på stolarna och dansade med servetterna så här liksom. Det var bara skitkul. Och sen efter det så gick vi vidare. Och gick till en bar. Och dansade och sjöng. Och hade jättekul. Så jag kom väl hem typ 3:30 och jag var helt död dagen efter. Så igår lördag så gjorde visade jag typ ingenting. Vi satt typ hemma och spelade lite kott och hjärtse och sånt. Typ tog ut pengar, skickade tillbaka något paket. Men annars gjorde vi ingenting. Sen somnade jag vid typ 8 på kvällen. Ja, nu är vi vakna vid, eller vi vaknade vid 5. Klockan är 8:30 så nu ska vi chilla lite. Och vid lunch så ska vi åka till Yankee Stadium för att kolla på baseball. Baseball. Så det ska bli kul. Men ja. Helt sjukt att det redan så har gått en vecka nästan sedan mina föräldrar kom hit. Men det har varit kul. New York City is the best city in the world.
Nu ska mamma och pappa äta ramen för första gången med pinnar. Vad säger du, sitta hemma och mitt i? Hallå, nu har jag precis sagt hej då till familjen. Killen är fortfarande på camp och han kommer hem idag, så de ska plocka upp han och sen köra direkt till flygplatsen. Men jag har ju varit hemma hela sommaren med tjejen också, som är typ mitt egna lilla barn. Alltså, jag älskar henne så himla mycket. Och jag trodde inte jag skulle gråta när jag sa hej då, men hon bara, ah, nu ska jag krama dig en sista gång i mitt liv typ. Och då brast mitt hjärta, för att hon typ tror att jag ska så lämna henne för resten av mitt liv typ. Och jag är såhär, nej, du är fast med mig hela ditt liv nu, för att jag kommer komma tillbaka och hälsa på. Men jag tror inte hon fattar det, och det är ont i mitt hjärta. Så jag grät ju som ett litet barn, och pappan bara glodde på mig som att jag var... Eller han blev jätteobekväm och typ bara, ja, du hade kunnat hindra det här genom att följa med till Malibu. Han bara, ja, jo. Men livet går också vidare. Alltså det är ju rätt beslut att gå vidare. Jag har ändå varit med dem i 4 år nu. Men det är ju aldrig kul att säga hej då. Även fast det inte är ett hej då, det är liksom så vi ses om typ en månad förhoppningsvis. Men det är ju ändå ont i mitt hjärta. Det är liksom 4 år av mitt liv. Och jag har liksom typ nästan växt upp med dem, känns det som. Flyttade liksom hit direkt efter gymnasiet och varit med dem i 4 år nu liksom. Har liksom aldrig bott själv och typ överlevt utan en familj. Alltså, de har ju format mig lika mycket som det liksom så har hjälpt mig att utvecklas som person liksom, så ja. Men vad ska man göra? Livet går vidare som sagt. Nu är klockan 8. Vi kom hem igår från Broadway. Vi kollade på MJ The Musical om Michael Jackson, och den var faktiskt skitbra. Och sen så sov vi, och så fixade jag dottern för skolan i morse. Men mamma och pappa vaknade vid 3:30 och kollade på Sverige, vilket nog var värt ändå för att de vann. Men och vakna så tidigt. Men nu ska jag förbereda mig för en intervju som jag har vid 11 nere i Soho på Mulberry. Ska jag gå dit på intervju, och sen så ska vi bara strosa runt typ. Och sen kanske Freja möter upp oss, så det ska bli kul. Har typ inte sett henne på så en vecka, vidrigt. Men ja. Vi hörs. Nu har jag haft intervju och jag tror det gick helt okej. Och nu ska vi äta bagel. Nu ska vi dricka öl efter att ha gått till Highline. Wee, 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 wee. Nu står vi i tunnelbanan. Ska till en annan bar. Och sen ska vi till SAS. Skål. Oj, skål. Skål. Min matcha. Det är helt okej. Ny dag, nu ska vi åka till American Dream. Ett mål. Och vara där. En stor del av dagen. Nu är vi tillbaka på bussen. Vi väntade en timme. Och nu är klockan 3. Och nu ska vi åka. Yeah! Gud, nu har jag typ inte filmat någonting. Men vi åkte hem från... målet. Vi väntade ju på bussen i en timme typ. Sen efter det chillade lite, så har jag börjat packa. Så nu har jag typ packat klart. Och sen åt jag, mamma och pappa pizza. Och nu håller jag på att packa ner alla andra mina kläder. Alla mina andra kläder. I de här påsarna. Så ja, man har ju inte lite kläder. Men... ja, alltså egentligen kan jag nog göra detta när jag kommer tillbaka, om jag kommer tillbaka den 25. För då kommer jag ändå ha en vecka liksom typ och kunna göra det. Men jag gör det typ bara för att jag är inte säker på att jag kommer kunna komma tillbaka då.
Och då vill inte jag ha mina saker överallt liksom. Så då vill jag ändå ha plockat undan ifall det skulle vara så att jag kommer senare. Söndag den 13 augusti. Klockan är 8:05 och i morse så har jag bara fortsatt packa och fixa och dona. Och sen vid typ 1 så följde jag mina föräldrar till Grand Central där de skulle ta en buss. Sen gick inte bussen så då fick de ta en Uber med några främlingar som också skulle till flygplatsen. För de åkte ju tidigare flyg än vad jag gör. Mitt flyg går 12:00 i natt. Woohoo! Allting är väldigt oklart med mitt visum, om jag kommer få det i tid. Mitt sånt kort för att kunna jobba i USA och allting. Så det är ingenting som är säkert om jag kan komma tillbaka eller inte. Så därför har jag förberett för att liksom kunna flytta ut direkt när jag kommer tillbaka. Ifall jag inte skulle ha någon tid att kunna packa ihop efter liksom. Så ja, men det har ändå gått hyfsat snabbt måste jag ändå säga. Så här ute har jag skor, kläder, filtar och sängkläder och sånt. Här är typ strandsaker, laundry bag. Det här är lite kökssaker, mer kökssaker där. Det här är bara vinterkläder och jackor. De här ska hem. Dock denna är typ full med skor som jag ska lämna hemma och halva den är full med kläder som jag ska ta hem. Så det kommer typ vara tomt när jag ska hem. Eller ska jag ska typ fylla resten med godis. Men sen här så har jag liksom barkläder och toasaker, underkläder, korgar, väskor. Vet inte ens vad det är. Det här ska jag också ta med mig till Sverige. Sen är det bara liksom sängen. Ja, jag har absolut ätit cupcakes. Och sen det här är mitt också, de två. Det här ska jag bara packa ner det. Sen det här är också min som jag har köpt. Men jag kommer nog inte ta med den för att det är så här, ja. Den här ska jag också ta med. Sen är det liksom helt tomt här. Helt sjukt. Och jag har tagit ner alla bilder och allting. Så det är ju typ klart nu. Men ändå kaos. Men så får det vara. I alla fall, jag ska till flygplatsen om typ 3 timmar kommer Sofie hit och kör mig. Jag trodde inte jag skulle få se henne innan jag åkte till Sverige. Och sen bara erbjöd hon sig att köra mig till flygplatsen. Alltså, älskar. Älskar. Så ja, that's my update. Hello. Jag tänkte bara uppdatera lite för att nu har det gått över en månad sedan jag kom tillbaka. Det är den 4 oktober nu. Jag kom tillbaka den 1 september. Så jag var hemma i 3 veckor. Jag skulle bara varit hemma i 2. Men sen var det lite strul med visum och sånt. Så jag kom tillbaka till slut den 1 september. Och då lät familjen mig bo i townhouset, vilket var jättesnällt. För de var fortfarande i Malibu. Sen så kom de hem och då hjälpte jag till lite på helgerna. För att ena närin har sagt upp sig, så nu är det bara en kvar. Så jag hoppas de hittar en ny snart. Men jag hjälper fortfarande till dem på helgerna för att jag har inget jobb. Nej, men jag har sökt typ 1 miljon jobb. Och söker jobb varje dag men får inte tag på något. Alltså jag går på intervjuer. Denna veckan har jag inga dock. Men får ingenting. Så ja. Men i alla fall, jag bodde hos familjen i 20 dagar till den 20 september. Och sen skulle Hanna, den närin som jobbar kvar, hon skulle flytta in i mitt rum. Så då behövde jag dra. Jag behövde flytta ut, hittade en lägenhet på Facebook. Från en tjej som hyrde ut i 10 dagar till sista september. Så då kände jag, perfekt, då tar jag det. Och det var i Chelsea. Så då flyttade jag dit. Det var ett jättefint rum, jättefina fönster med utsikter och bla bla. Men de jag bodde med var lite jobbiga.
Så jag var ganska glad för det när det väl var dags. Och min första tanke var ju att jag bara skulle vara här i en månad och hade ju inte fått jobb. Till 1 oktober så skulle jag dra hem för att man är ju inte rik så att säga. Men eftersom jag fick jobba lite för familjen, det var ju inte planerat, så kunde jag få in lite cash. Vilket gjorde att jag bestämde mig för att stanna. Och då hittade jag det här stället där jag sitter just nu. Jag bor ute i Brooklyn just nu. Och flyttade in i söndags och nu är det onsdag. Älskar det. Jag bor ute, jag sa nyss att jag bor ute. Så det tar typ 20 minuter in med tunnelbanan, vilket typ inte är någonting eftersom det tar typ 20 minuter att åka från Upper East Side till typ downtown anyways. Så jag är väldigt glad här också för att det har varit bra väder. Mitt rum, vet inte om man kan se någonting, alla mina saker. Och sen mitt stora fina fönster och min fina fina utsikt. Det har en balkong och en rooftop här så att jag har ju kunnat sola. Och man ser hela skyline, vilket jag älskar. Jag har det här rummet till sista oktober, alltså typ en månad till nu. Så jag ska fortsätta söka jobb. Och så får vi se vad som händer helt enkelt. Men ja, jag har ju typ inte gjort så mycket med mitt liv mer än att söka jobb. Och typ packa och flytta. Och jobba då. Jag jobbar på helgerna. Men nu i helgen är typ sista. Vilket är typ lite skönt också. Utifall att detta skulle vara min sista tid i New York så vill jag typ kunna njuta lite också. Men ja, förhoppningsvis hitta ett jobb. Om inte så var det inte meant to be liksom. Då får jag hitta på något annat. Men det ska ju bli intressant att resa hem med alla saker man har i så fall. Men ja. Ja. Det var allt. Får se när jag laddar upp det här. Jag har inte haft någon motivation till att redigera eller någonting. Så vi får se. Men nu i alla fall, när jag spelar in det här, är det 4 oktober. Så ja. Och jag är i New York garanterat till slutet på oktober i alla fall. Så vi får se vad som händer efter det. Ha det!